Hej, jag tänkte tipsa om en fackbok och en biografi-memoar som jag har läst och gillar jättemycket. Först ut är då Honungsfällan som kom tidigare i år. Och den har blivit aktuell nu igen för att bara häromdagen så blev ju då Swedbanks tidigare vd Birgitte Bonnesen åtalad för grovt svindleri och får då 1 år och 3 månader fängelse för det då. Och det här är ju en bok då som de här 2 journalisterna som har jobbat med det här länge, Uppdrag granskning tog upp det här och de hade tydligen innan det hade de också en film som från 2019 som blev prisad som också rör det här med Swedbank och Ryssland och penningtvätt och sånt där. Den här är en fruktansvärt spännande välskriven bok som är liksom, man kan läsa som en thriller. Och det är verkligen så här ett exempel på verkligheten när jag träffar dikten. Jag kan verkligen rekommendera den. Både för man får en inblick i att det är ganska ruggigt hur det funkar med bankerna idag. Och inte minst då hur en koppling mellan Swedbank och Ryssland. Riktigt ruskig men oerhört spännande och intressant. Och sen är det den här som är lite väl tummad och lite också kaffefläckar och sådär på, men den har varit med en del och det här har blivit en liksom lite en bok som jag verkligen älskar. Friday Afternoon Club, A Family Memoir, Griffin Dunn. Vid 8 års ålder så räddades Griffin Dunn från att drunkna av Sean Connery. När han var 16 så var han så desperat för att träffa Janis Joplin så att han bjöd in sig själv till en av de mest legendariska partierna som funnits i LA där då releasen för Tom Wolfes klassiska reportagebok The Electric Kool-Aid Acid och den ordnades av då hans faster Joan Didion och hennes man John Gregory Dunn. Och när han var 16 så blev han också utkastad från internatskola och återvände aldrig till skolmiljön igen. Vid 20 års ålder så bodde han tillsammans med en viss Carrie Fisher på Manhattan. Och samtidigt som hon då pendlade från Manhattan till London för att vara med i en viss liten science fiction film som heter Star Wars. Och samtidigt som han jobbade som popcornförsäljare på Radio Music City Hall. Ja, så att ni som hör så är det ju inte, han är inte någon vanlig amerikansk skådespelare liksom som har vuxit upp i en relativt vanlig familjemiljö utan det är liksom ett kändisbarn. Men den heter ju, alltså det är ju en familjememoar och det är mycket för att hans föräldrar och hans då faster och farbror så är ju nästan mer kända än han själv. Det finns också en väldigt tragisk röd tråd i den här boken. Hans syster Dominique Dunn blev mördad av sin ex-pojkvän vid 22 års ålder. Hon hade precis avslutat inspelningen av filmen Poltergeist och var på väg uppåt. Och det här är liksom, den historien är som ett jättetrauma, jättesår, hela den här familjen. Hans pappa som ju då hade varit en filmproducent under 20 år i Hollywood som kände typ alla, hade fester och sånt. Han sadlade om och blev undersökande journalist, jobbade för Vanity Fair och började skriva liksom reportage true crime och så. Han var bland annat med rättegången O.J. Simpson och skrev om den och skrev böcker om det och sådär. Det här är en otroligt underhållande bok som liksom, ja, om man gillar populärkultur, film, litteratur så är det ett måste. Jag kan också tillägga att Griffin Dunn, han slog igenom på 80-talet med en film som heter Natt i New York som gjordes av Martin Scorsese. Och han var även med i En varulv i London som också kom tidigt 80-tal. Ja, jag älskar den här boken, den är skrämt, han skriver väldigt, väldigt bra. Väldigt mycket värme men också som sagt sorgligt med hans syster som då blir som en
ett sår som inte vill läka. Men det är en väldigt, väldigt bra bok. Tack.